Sista träningen inför derbyt imorgon mot Malmö avverkad. Hur är läget i laget? Ja, det ser jättebra ut. Vi är alla friska kröja och alla tillgängliga för spel. Så att, vi genomförde ett jättebra träningspass idag så att, det ser bra ut inför morgondagen. För första gången den här säsongen blir det fullsatt i Lindab Arena. Alltså 5000 åskådare på läktarna. Vi ska ladda som vanligt och komma och varma imorgon bitti och sen kör vi för fullt och redo för match. Liksom. Man ska inte dra för stora växlar, men man ska hängas med i tempot. Det brukar alltid bli lite högre tempo. Fansen kommer att sjunga lite mer, de hajar lite extra och det kommer att dras med lite mer. Så det ska man hänga med på till en viss nivå. Så att, det gäller att vara förberedd på ett bra sätt. Årets första derby nere i Malmö slutade i en klar Malmö-seger med 7-3 efter att Rögle tappat allt i sista perioden. Frågan är om årets unga Rögle-lag har lärt sig något sedan dess. Det gäller ju att vi är med 60 minuter. De har väldigt bra individualister med Mattsson och Söderberg och Gren bland annat som hittar de här hålen om man står sover. Och det vill vi lärt oss förhoppningsvis. Vad blir nycklarna i matchen imorgon tror du? Ja, framförallt att hålla sig på banan, inte ta några onödiga 2 minuter som vi har gjort rätt så mycket de senaste matcherna. Och sen åka sönder dem. Vi tycker att de är rätt så orörliga jämfört med oss. Och det är det vi ska köra hårt på skridskåpen. Vad säger du om din egen utveckling? I fjol var du utlånad till Växjö. I år är väl poängkung och nyckelspelare i Rögle. Vad har hänt? Ja, hänt och hänt, det vet jag inte. Det är väl sommarträningen som har lagt grunden till det hela. Men sen har man fått mer förtroende för tränarna. Då växer man som spelare. Får spela powerplay, får spela i viktiga läge. Och det gör mycket att man växer som person och får bättre självförtroende. Då går det ofta bättre. Till sist, hur går det imorgon? Ja, jag är alltid optimistfull. Så att 4-1. Vi vinner med 4-1. 4-1? Det var precis vad Kenneth sa också. Har ni kommit överens om det resultatet? Nej, det har vi väl inte. Då får jag väl säga 5-1 istället.